Nu har vi i princip samma koppling. Vi har som tidigare, vi har det här LDR-motståndet och det här 2,2 kilo-ohms motståndet. Vi har en LED-lampa, den är blå nu den här gången, och så har vi 47 ohm. Men nu har det kommit till då en summer, och den kopplas till jord, och den andra delen kopplas till P0. Så den här kräver alltså P0. Nu har jag flyttat då LDRs ingång till P1 och den här LED-lampans ingång till P2. Så nu är det då i princip samma program, men lite förändringar att jag sätter gränsen till 600 här också. Man kan också definiera en variabel input level. Det syntes inte i det här föregående. Och så kommer då den här loopen som upprepas oändligt många gånger så länge den är påkopplad. Och så läser input level, läser av pin P1. Så nu här flyttar det från P0 till P1. Sen har jag en liten paus på 10 millisekunder. Och så jämför den då ingångsnivån med det här gränsen 600. Om det här ingångsnivå, input level, är mindre än 600 som var gränsen, då kommer pin P2 att få värdet 1, det vill säga full spänning 3,2 volt. Då börjar blå LED-lampan lysa. Samtidigt så spelas tonen A i tempo 1. Sen direkt efteråt så slocknar lampan för att P2 sätts till 0 volt. Och direkt efter så spelas tonen E i tempo 1. Och så börjar det här på nytt igen. Jag belyser den här LDR med ficklampa, och då händer ingenting. När det blir mörkare, jag tar bort ljuset, så kommer då den här polissirenen och det här blå ljuset börjar blinka. Så där kan man använda då på något sätt för att larma.